Hej! Idag ska vi lära oss hur man packar upp en klarinett. Och det är vad den här videon kommer visa helt enkelt. Vi börjar med den här lådan. Lådorna ser lite olika ut beroende på vilket märke man har köpt och sådär. Men det som är viktigt att tänka på när man öppnar den är att man öppnar så att locket är överst. Annars ramlar klarinettdelarna ut. Och ofta så kan man få lite ledtrådar, för det sitter oftast något märke då. På den här så sitter det på överdelen på sidan. Ofta så kan det sitta något märke på här och då vet man att det är den sidan som ska vara högst upp mot taket. Knäpparna ser lite olika ut men det löser du oftast ganska bra själv. Öppnar. Då ser du att klarinetten är i delar. 1, 2, 3, 4, 5. Plus något slags rörblad som ligger bredvid. Okej, då börjar man med det som heter klockan. Och det är den som ser ut som en tratt. Håller i den. Nästa del som vi ska hitta är underdelen. Och då kan man känna igen den genom att den har 4 silvriga knappar här. Och så en liten pigg som sticker ut på baksidan. För att de ligger på lite olika sätt beroende på vilken låda man har. Men den med 4 silvriga knappar på ska vi ha. Sätter korkdelen i klockan. Och här får man pressa och skruva samtidigt. Är det väldigt trögt, och det här gäller alla delar men jag säger det bara nu. Så har man ett korkfett, något slags, det ser ut som en slags lepsyl. En del har runda platta askar också, men oftast är det sån här. Skruvar upp. Duttar på lite grann på korken så här. Bara så man ser att det hamnar lite uppe på. Det behöver inte vara några mängder. Och sen så skruvar man i. Viktigt att man aktar de här silvriga för de är lite ömtåliga. Så håll gärna där det är så mycket svart som möjligt. Trycker, pressar och vrider samtidigt. Se till att de hamnar tajt ihop så att det inte blir någon glipa. Sen ska vi ha på överdelen så har vi, eller på underdelen så har vi överdelen. Och det är då den andra. Och då kan man se att det är på ett ställe på den så är det bara ett hål och en lång knapp. Då vet man att den är överdelen. Den pekar uppåt, överdelen. Och då är det så här så ska man använda sitt ögonmått. Man ska vara lite noggrann för att den ska sitta ihop på ett särskilt sätt. Och då ser man här. Här så sticker ut en pinne. Jag visar från baksidan också. Där sticker ut en pinne. När man trycker på de här knapparna här, då lyfter den sig. Ser ni det? Så man ska hålla inne den så att den är upplyft. Skruva på här. Och här kanske man får ta en liten sån här och sätta ihop. Och sen får man kolla här. Här är det en liten del. Den ska vara rak. Så får man skruva lite. Efter det lägger man ifrån sig den. Tar den här lilla delen som kallas för päron. Tar den tillsammans med det som heter munstycke. Och munstycket har ett skydd på sig som man tar av. Så det ser ut så här. Skruvar av ligaturen eller rörklämman. En del säger lite olika men det heter både och. Skruva på, återigen om det är lite trögt så smörja med det där lepsylet. Så. Sen kommer vi till det här som är lite pilligt i början, särskilt om man är nybörjare. När man har gjort det så här 2000 gånger så är det inte så krångligt längre. Då är det rörbladet. Ta ur det ur förpackningen. Stoppa det i munnen. Det ska bli lite fuktigt, det ska inte rinna om det på något sätt. Men det ska bli lite fuktigt. Slicka gärna på texten också. Så. Sen ska den här platta sidan där texten finns sättas här där det är ett litet hål. Och då brukar jag göra, nu är jag högerhänt. Då håller jag päronet och munstycket i vänster hand. Är du vänsterhänt så håller du den i höger. Sätter på rörbladet.
och liksom kniper fast den med min högra tumme. För då har jag den andra handen fri och puttar den, ser ni, åt höger eller vänster. Och så kan jag använda tummen och skjuva uppåt eller neråt. Och då ska den sitta exakt kant i kant. Så någonting. Och nu håller jag fast det med min tumme. Det ska helst inte flytta på sig, för nu har du fått det på ett bra ställe. Ta min lediga hand, plockar upp ligaturen eller rörklämman. Och den här är olika stor i ändarna. Den ena är lite mindre, den är lite större. Jag ska ha den stora delen och trä på. Nu vilar den på min tumme, jag har fortfarande inte släppt rörbladet. Tar min andra hand och håller fast rörbladet. Drar ner rörklämman. Det brukar finnas en linje på munstycket, en väldigt liten linje så man får kika lite extra. Se till att skruvarna hamnar mitt framför. Oftast, ibland kan det vara så att skruvarna ska i bak. Skruvar fast. Och det behöver inte vara så här att man tar i tills man blir blå, utan man bara ser till att det är stadigt. Så att om jag petar lite här nu så ska inte rörbladet flytta på sig. Så, nu är vi nästan klara. Nu tar vi den här delen som vi har satt ihop. Klocka, underdel, överdel. Så har vi den här, skruvar på. Och då är det så här att det ska vara som en rak linje mellan rörbladet och den här långa knappen. Så då får man använda sitt ögonmått igen och kika. Så är det klart. Då ser den ut så här på baksidan. Vänder på den. Ser den ut så här på framsidan. Lycka till!